Nej, jag tror att det var väl många här som blev förvånade över att det blev så starka reaktioner i USA. Och om det är en effekt av sociala medier kanske och så. Och jag vet inte hur många som kände till honom så väl här heller innan. Så att han blev ju i alla fall känd i Sverige ordentligt med det här. Att man också skapar en bättre kunskap och förståelse för vårt rättssystem och hur det fungerar. Det visar ju ibland på okunnighet om just detta.